Hej, jag heter Nicole. Alltså inte de så här skrattar. Jag är tävling med Ebba. Blås in jättemycket. Okej. Visst. Alltså, blås in så här as mycket. Jag har precis varit McDonald's. Jag köpte en Napoleon och vi hade en sån här drake. Oj. Drake heter det. Vi filmade, det var en tjej som kollade konstigt på oss. Det var, ja. Hon tycker nog vi var lite skumma. Ja, alla andra tycker det också. Nu är min ballong slut. Så hej då!